Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det här blir faktiskt den sista vloggen i den här vloggveckan. Jag har faktiskt vaknat när jag skulle idag. Och det kan ju kanske bero på att klockan har ändrats. Och jag tror att vi har fått en extra timme. Så när min klocka ringde vid 7 så var klockan egentligen 8. Jag vaknade då och jag har bara legat lite sängen, mys med Siri och sånt här. Hon kommer ju alltid när man vaknar och så ska hon ligga på magen och på bröstet och så man klia henne. Så behöver man ligga där lite med henne, annars blir hon jättesur. Men det är jättemysigt att mysa med henne, förutom när hon står upp för att hon väger så himla mycket och gör så jävla ont. Jag ska göra mig lite kaffe, jag är jättesugen på det. Alltså jag tycker hela den här bänken är så fin. Så här liksom med brödrosten är inte så fint, men med kaffemaskinen och kaffet och så den fina växten där. Och så den här, det här skåpet, jag tycker det är jättefint. Det passar perfekt in där. Selma, sluta! Alltså kolla nu, nu är jag vatten på hela golvet. För att hon ska hålla på med vattenskålen. Selma, nu är du jobbig. Hon är jättebusig. Hon är jättebusig när hon håller på med vattnet. Och så tycker hon vatten är jättekul. Men vi andra tycker inte det är jättekul att det liksom blir en hel pool här. Och här är ingenstans vattnet kan ta vägen. För ingen golvbrunn här inne. Men Selma, kan du inte leka med någonting annat? Du har massa andra saker att leka med. Hudvården är på. Jag ska experimentera lite med min frukost nu. Jag gjorde ju det här typ vete, havregrynsmjölet menar jag. Jag mixade ju havregryn. Så jag ska försöka göra gröt på detta. Jag ska även ha morot till det här. Så här är min lilla testskål. Jag har tagit på mig de här kläderna jag haft på mig när jag har varit ute och gått och sånt här de andra dagarna. För nu startar jag ficklampan på mobilen. För jag ska nämligen ta och cykla till Lidl nu och handla de sista grejerna som vi behöver. Jag ska ha en ganska chill dag idag. Jag ska tvätta håret och sånt och ha inpackning. Och det tar ju några timmar. Så jag vill gärna ha gjort det jag behöver göra innan dess. För det är inte så kul att åka och handla med inpackning i handen. I handen. I håret. Jag är så svettig i håret. Det kommer vara lite varmt med mössa idag. Men vi kör en liten Lidl-haul. Jag handlade allt jag skulle ha förutom en sak. Jag skulle ha kimchi på burk. Men det hade de inte. Så det får jag köpa imorgon när jag är ute och går. Gå inom Hemköp och, eller någon annan affär. Vi har 3 kilo potatis. Jag köpte bananer. Jag har 2 bananer kvar så jag behöver fylla på inför veckan. Sen så köpte jag pak choi. För att jag vill ha någon form av grönsak till nudlarna som vi äter. Jag köpte en förpackning med de här nudlarna. De har jag inte testat innan. Och sen så köpte jag 2 förpackningar med äggnudlar. Det är de här vi brukar använda. Jag köpte en sån här matfett. Egentligen så tycker jag ju om att ha en sån här förpackning med fast mjölkfritt margarin i kylskåpet. Men de har inte det på Lidl. Och sen igår när vi var på Maxi så glömde vi köpa det. För vi brukar köpa Icas egna. Så nu fick jag köpa flytande igen. Köpte 2 förpackningar med mörk choklad. Och en ananas. För jag tänkte jag ska skiva upp ananasen.
frysa in på bitar på pinnar. Eller jag kanske inte ens behöver göra det på pinnar egentligen. Och sen ska jag doppa det i smält mörk choklad. 2 stycken i kaffe. Jag tror faktiskt Lidl är de som har det billigaste priset på i-kaffe. De kostar 17 någonting där. Det här dricker jag ju varje dag. Jag älskar i-kaffe, det är så gott. Jag ska faktiskt ta och göra lite lunch nu. Jag har suttit vid datorn lite och gjort lite datorarbete och lite planering inför nästa vecka och sånt här. Men jag börjar bli hungrig nu så det får faktiskt bli lunch. Och jag ska göra de här tareki-nudlarna som jag gör hela tiden. Men jag ska ha pak choi till. Och så då ägg. Nu när jag ändå är här i köket så ska jag faktiskt ta och plocka upp kålen och färsen så att jag kan göra kålpuddingen ikväll. Så här har vi färsen. Jag vet inte riktigt hur mycket kål vi kommer att behöva om det räcker med en sån här påse. Jag har ju fryst ner. Vi testar med det. Får det ligga här. Det var en av er som hade kommenterat på min video att den här personen då hade fryst ner kål precis som jag hade gjort. Men att det hade blivit äckligt när man gjorde kålpudding. Så jag ska testa och se. Så jag hoppas att det blir gott. Alltså kolla. Herregud vad gott det såg ut. Jag fastnade på TikTok efter jag hade ätit. Men jag tänkte att jag ska fixa med ananasen som jag köpte. Jag tror att det är bäst att jag skär upp den i bitar, fryser bitarna och sen när den är frusen doppar den i choklad och sen får den in i frysen igen. Vi ska förbereda. Sen så har vi ananasen här. Jag tror det är bäst att skära den så här. Det är lättare att få av kanterna då. Så här kan ni se ungefär storleken. Jag har gjort dem ganska tunna då och ungefär lika stora. Så här blir det. Det här är en hel ananas. Så jag har gjort plats här i frysen nu så jag bara kan sätta in dem så här. Jag vet inte helt om jag kommer hinna göra färdigt dem idag. Det beror på hur snabbt det där går. Det borde ju inte ta så himla lång tid för dem att bli frusna. Alltså kolla här ute. Vi har ju en ros här som jag klippte ner. För att den blir angripen av djur. Det är en blomma där. Så den har börjat blomma nu, typ mitt i vintern. Jag ska fixa mina naglar lite. Jag har ju köpt den här nagelstärkaren och den ska jag använda 2 gånger i veckan. Så jag använder den onsdagar och söndagar. Så först så använder jag bara nagellacksborttagning för att ta bort det som redan är där. Jag har typ alla mina nagelgrejer här vid datorn för att jag tycker om att fixa mina naglar när jag sitter vid datorn. För det är ganska mycket väntetid och så. Så då tycker jag det är lättast att göra det här. Jag ska använda den här nagelbandsborttagningen. Som ni kan se, mina har ganska så här överväxta nagelband och grejer på naglarna. Sen så ska det här sitta på en liten stund. Så nu när det har gått en liten stund så använder jag bara en sån här nagelbandsgrej. Jag har tvättat av naglarna med vatten och tvål. Så nu så ska jag ta den här och måla ett lager på alla naglar. Så
som jag nämnde innan så är ju det här verkligen en sån här chilldag. Det är liksom söndag. Jag tror nog de flesta som är lediga på en söndag vill ta det lite lugnt. Jag har ju liksom inte så här planerat någonting som jag ska ha gjort idag. Det var ju bara att handla som jag gjorde i morse. Så jag ska faktiskt ta och slå mig ner i soffan igen och kolla på TikToks. Jag ska ta och tvätta mitt hår nu. Jag har ju en liten sån här rutin som jag försöker få gjort varenda gång jag tvättar håret. Jag har ju alltid kört på att tvätta håret en gång i veckan. Men eftersom jag har börjat få lite problem med min hårbotten igen. Mest för att jag har använt torrschampo. Alltså jag har kommit fram till det. Antingen så är det att jag inte tål torrschampot från Maria Nila. Eller så är det att jag inte tål torrschampo överhuvudtaget. Men alltså min hårbotten, den blir så torr och det kliar så mycket. Så just nu tvättar jag håret 2 gånger i veckan. Min rutin är då att jag tvättar håret 2 gånger med schampo. Schamponerar som vanligt. Sen så lägger jag i en inpackning. Hoppar ut ur duschen. Har mitt hår i en liten handduks. Turban. Och så försöker jag ha i inpackningen så länge som det går. Gärna några timmar. Sen efter det hoppar jag in i duschen igen. Och då sköljer jag ur inpackningen. Har i balsam, sköljer ur det. Och så tvättar jag kroppen efteråt. Och sen så är jag färdig. Och sen så stylar jag mitt hår. Nästa gång jag ska tvätta håret är på onsdag. Och måndag, tisdag, onsdag. Så ska jag bara sitta och redigera. För att jag måste redigera alla videos från den här vloggveckan. Och sen så har jag även lite annat jag måste göra på datorn och sånt här. Så jag ska inte direkt lämna hemmet. Jag kommer lämna hemmet när jag ska ut och gå. Och jag bryr mig inte om hur jag ser ut då. Så jag ska inte styla håret idag. För om till exempel jag har såna här dagar när jag ändå ska göra någonting. Och jag liksom... Alltså det spelar ingen roll hur mitt hår ser ut. Så försöker jag att inte styla det. För att använda värme på håret är ju inte jättebra. Jag önskar att jag hade kunnat ha mitt naturliga hår. Men alltså jag hatar mitt naturliga hår. Jag önskar att jag hade haft ett spikrakt hår. Håret blir ju lite fettigare nu när jag tvättar det lite mer ofta. Men min hårbotten mår också bättre av att jag tvättar håret 2 gånger i veckan istället för 1. Jag hatar verkligen att göra så här, hoppa in i duschen, hoppa ur, vänta några timmar, hoppa in i duschen igen nu när det är kallt. För, det är så kallt när man går ut och duschen. Åh, det är så kallt att behöva vara naken. Jag har fått på mig mina kläder igen. Jag fryser. Ska jag släppa ut mina öron? Nej, jag ser ut som en liten apa då. Jag tänkte att jag skulle ta och svara på en dagens fråga. Önskar du ibland att du bodde själv och var singel? Om jag önskar att jag var singel? Nej, det gör jag faktiskt aldrig. Jag trivs väldigt bra med min kära partner. Jag har typ schampo i ögat. Men ibland så kan jag drömma mig iväg till att jag typ bodde själv. Bara så här. Tystnaden som hade varit om jag bodde själv. Och det är ju så här, alltså när man bor med någon annan så måste man ju alltså man måste ju anpassa sig till den andra personen, så är det ju bara. Som jag hade ju uppskattat om det inte var någon som satt och pratade och skrek konstant om dagarna. Men det får jag ju liksom acceptera, för att jag vet ju att Sebbes hobby är att spela. Så jag får ju liksom acceptera att det är det han gör. Samtidigt som han liksom får acceptera att han inte kan sitta upp och spela hela nätterna som han hade velat göra men inte gör, för att han bor med mig liksom. Det är ju hela tiden så här att man får alltid tänka på att det är en annan person. Jag kan ju heller inte så här bjuda hem 10 personer en onsdag kväll här och ha värsta festen. För det kanske den jag bor med inte uppskattar. Så det är ju hela tiden så här i bakhuvudet man får tänka på att man kanske inte vill störa den andra.
ja, alltså ni fattar. Som när jag går upp tidigare och ser på, och jag vet att han ligger och sover, så går jag ju inte ut i köket och gör en smoothie. För då vet jag ju att han blir väckt. Alltså sådana saker. Så ibland så tänker jag att det hade varit väldigt skönt att bara så här lugnt och skönt bo ensam. Inte behöva tänka på vad den andra vill äta till middag, vad den andra vill äta till lunch. Alltså ni fattar så här. Bara liksom tänka på sig själv. Men sen så vet jag ju att jag vill ju absolut inte bo själv. Vi har ju haft ett långdistansförhållande innan, och det enda vi gjorde då, det var ju liksom att sakna varandra. Och alltså bara jag är ensam i en dag, alltså att Sebbe typ är borta över dagen, så saknar jag honom jättemycket. Jag vet ju att jag inte skulle vilja bo utan honom liksom. Även fast jag tycker han är skitjobbig ibland, så väger liksom allt annat upp det. Ibland kan jag drömma om ett lite tyst boende där jag bara behöver bry mig om mig själv. Men sen så vet jag att det hade inte varit mysigt. Det hade varit mysigt några timmar, sen så hade jag saknat Sebbe jättemycket och inte velat bo själv helt enkelt. Alltså jag är jättetrött. Är det ovanligt? Jag tycker jag säger det varenda dag. Men jag är typ trött varenda dag. Men klockan är ju egentligen mer än vad den är. Jag är lite så här. Fick vi en extra timme eller fick vi inte? Jag vet inte riktigt. Jag tycker det är så jävla onödigt med alltså vintertid och sommartid. Alltså bara sätt en tid och ha den året om. Varför ska man flytta fram och tillbaka en timme? Så fucking onödigt. Särskilt alltså när man jobbar och typ ska upp tidigt, och det är den omgången när man får en timme mindre. Det är inte jättekul att börja klockan 5 på morgonen då, ska jag säga. Jag är verkligen alltså helt emot sommartid och vintertid. Jag tycker att vi borde ha en tid året om. Ha vintertid året om liksom. Vad fan, bara kör på det så är vi alla jätteglada. Varför ska man hålla på och ställa om tiden? Alltså, idiotiskt. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Alltså, det luktar så kort. Det luktar redan kolpudding nu när jag står och steker kolen. Nu skalar Sebbe potatis, för det får inte jag lov att göra för att jag skalar av mina händer. Tova får lov att göra det, Tova får våga, bara inte. Nej men jag fastnar alltid med den jävla potatisskalaren och så skalar jag av hela handen. Så det är Sebbes uppgift i vårt hem. Vad gör ni? Mysa. Vad gör ni? Myser ni? Ja. Är det Selma-mys? Ja, det tycker hon om. Är det Selma-mys? Jo. Under tiden som potatisen kokar så tänker jag att jag ska göra ett vattenbad. Använda potatisen som ett vattenbad. Och så ska jag smälta den mörka chokladen och doppa ananasen. För att jag smakade en ananas innan och den var frusen. Ska vi se. Här har vi den. Frusen. Sen så köpte jag bara sån här jättebillig mörk choklad. Jag vet inte om den är god eller inte. Not looking back. Eyes on the freeway. Bonnie and Clyde. A classic cliche. We're on the run. This is what we waited for. Mitt tålamod tog slut lite. Så de här som var kvar, bara jag hällde lite choklad över så för det funkar så också. Men de här doppade jag faktiskt. Det är så jävla tråkigt att chokladdoppa. Det tar så lång tid och det blir aldrig bra. Så jag löste det på det här sättet. Den här blir ju jättefin. Så då får faktiskt dessa åka in här i frysen igen.
kolla på korvpuddingen. Den ser riktigt god ut. Sen så gjorde jag faktiskt för första gången prova att göra gräddsås helt vegansk. Den blev faktiskt god, vi har smakat på den. Ja. Okej. Okay. Mm. Okej. Okay. Då ska vi prova. Det var gott, kan jag berätta för dig? Det var gott. Mm. Det var gott. Körs som en god. Mm. Över hela ryggen eller bara där uppe, eller? Ja, hela ryggen. Jag använder den här i duschen och den här hjälper till om man har lite typ textur på huden och typ finnar och sånt. Jag har ganska mycket finnar på ryggen, men jag når ju liksom inte själv. Så Sebbe får hjälpa mig och liksom massera in det och sen så låter jag det sitta en stund i duschen så att det får verka och sen så sköljer jag av det. Och det brukar jag använda på min rygg och typ mina lår och här uppe på armarna. Men det blir inte att jag använder det så jätteofta just för att jag inte alltså når själv. Eftersom jag inte ska styla håret så kommer jag bara så här, slänga ihop det. Och så låter jag det lufttorka över natten. Hej! Hej! Du ser ju helt nyvaknad ut. Titta här. Hejsan. Hejsan! Hejsan! Jag kommer att vara ensam nästan hela den kommande veckan. För Sebbe ska iväg. Och han ska vara iväg tisdag till fredag. För då kommer jag vara ensam här hemma med katterna. Då får jag inte glömma bort att rensa kattlådan. För det gör alltid Sebbe. Så det tänker inte jag på. Så det måste jag komma ihåg. Måste nästan skriva upp det i min almanacka, annars kommer jag fan glömma det. Just det, jag glömde säga det innan att jag kommer länka receptet som jag använde till att göra kålpuddingen. Och så kommer jag skriva vad jag har använt istället för animaliska produkter för att det är ett recept med ägg och kött och sånt där. Och sen så kommer jag även skriva receptet på gräddsåsen som jag gjorde nere i beskrivningen. För att jag kom på den lite efterhand. Jag tänkte först att jag skulle måla mina naglar. Men jag tror jag avvaktar till onsdag istället. För jag måste ändå ta av det här och ta på den här nagelstärkaren på onsdag. Så jag tror jag gör det då istället. Mitt minneskort är alldeles strax slut. Så jag tar det som ett tecken på att jag får avsluta vloggveckan nu. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om alla vloggar den här omgången. Glöm inte att prenumerera på fler vloggar. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå.